sen skulle du säga det att det är kul att ha den största båten. Ja, ja. Största för mig behöver du säga, för jag har inte slutat växa faktiskt. Var det bara längre eller bra? Så här ser den alltså ut. Båttillverkaren Anitex nya flaggskepp 1221. Och just den här är den första som byggts och ägare är dessutom hockeylegendaren Peter Forsberg som också är delägare i den svenska båttillverkaren. En helt ny båt, lite större än de andra Anitecarna som är 860 eller 868. Så det är en bra dag måste jag säga. Jag är supernöjd med designen och det blir spännande sen. Jag har inte provkört den än, så pass ny är han, så det blir otroligt kul när jag får han. Den ska vara på båtmässan ute i Gustavsberg till helgen och sen ska jag få prova den själv. Kommer du ha den här i Stockholm eller? Här i Stockholm, absolut. Tills vi drar hem mot Övik nästa sommar, då, vid julen någon gång, så tänkte jag ha en Övik då, under högsommaren när vi är där uppe och sen kör ner den hit igen. Då. Det är det som är meningen. Kan du berätta lite, vad är det som är speciellt med den här båten? Till exempel fyra motorer ser jag. Ja, men det är väl en av de få båtar som har fyra utombord, så här, 4x400. Då. Så det blir lite drag, annars ska vi uppåt en 70 knop. Så det blir otroligt kul att kunna ta oss från A till B ganska snabbt då. Sen jag tycker att det är just att ha så stor, första gången kanske en aluminiumbåt här, så pass. Jag tycker att den är sportig, och fast vi har ju en stor familj nu, man får plats med allihopa, man kan sova lite, finns badrum där det är lite kök, så jag tycker att den här båten, allt finns. Så det blir otroligt kul att få ta familjen ut till Ulven eller vad du nu ska någonstans. Så. Vet du vad den kommer dra då, undrar man, med de där fyra motorerna? Nej, den frågan vill jag inte veta om. Det. Ja, precis. Ja. Ja, det blir att blunda och dra kortet tänkte jag säga. Nej, den kommer säkert dra någonting per liter, ja. Vi får se om du har någon pengar över till bensin då efter du har betalat för den. Ja, men jag tror vi ska klara oss i alla fall. Jag får väl ro annars om jag inte får råd. Båten har ju betalt i alla fall. Men visst borde Foppa ha råd att tanka den om han så bara har sparat en bråkdel av de pengar han tjänat under sin hockeykarriär. Fast prislappen på själva båten skulle nog för de flesta andra att sätta sjövattnet i halsen. Kommer man ha råd med den här om man inte är Peter Forsberg? Jag tror att det kommer finnas ganska många människor där ute som kommer ha råd till den här båten, och den kommer vara så unik så att vi har redan förfrågningar både från Norge, från Finland som ringer in och säger när får vi komma och provköra. Så jag är ganska säker att det finns en kundgrupp som är intresserad av den här båten. Men tummen och pekfingret då, hur mycket måste man slanta upp? Vi ska säga så här, vi anpassar dem ju precis utifrån kund också, så det är jättesvårt att låsa fast i något pris, men ska jag ge någon indikation och beroende på motorval, den kommer börja på runt 5,8 miljoner och sen så finns det en skala upp beroende på vad man utrustar den med.